Ett år har nu gått. Ett år på Tarvagård. Så mycket som har hänt, Malin. Ja, det är ju faktiskt helt galet. Vilken resa vi har gjort på ett år. Alltså, det är helt ofattbart så mycket som har hänt. Så mycket man har lärt sig. Så mycket tabbar och nitar vi gått på. Ja, och det är lite som vår dotter sa häromdagen också. Det känns som vi aldrig har bott någon annanstans. Nej. Ja, och det är nog mycket just för att det känns som att det här året har vi hunnit med så mycket som man skulle nog kunna hinna på typ 10 år. Det känns som så. Ja, våra liv innan har vi nog inte hunnit så här mycket. Hur som av er så tycker jag vi kör igång den här ettårsvideon nu. Tumme upp och prenumerera och tack till alla som under det här året har prenumererat. Stort, stort tack. Ja, tack så himla mycket. För er som inte vet så heter jag Niklas Tarvainen. Och jag heter Malin Tarvainen. Och vi två är ägarna här på Tarvagård. En gård i Västerbotten med massa djur och härliga byggen, odling. Ja, som sagt, vi har bara bott här ett år också. Så att, men det är ett rent äventyr. Det är det. Nu tycker jag vi kör igång den här första summeringen av året. Det första vi bara tänkte säga, det är ju att anledningen till att vi startade den här YouTube-kanalen från första början, det är ju att vi ville dokumentera den här resan. Mm. Jag har ju hållit på med YouTube förut, du lite grann. Mm. Men vi tycker att det här är det bästa sättet man kan dokumentera en sån här grej på. Och gå tillbaka, kunna kika och bara inse hur mycket vi har gjort. Och det är ju det vi har gjort nu när vi har tittat på våra egna klipp. Liksom. Det är då det blir verklighetstroget på något sätt. Jo, och så sen har det ju varit ett fantastiskt sätt att visa våra nära och kära som inte bor här på nära håll. Hur vi har gjort för att bygga upp det här också. För att vi har ändå trots allt haft ett pandemiår också. Det har vi. Vi har ju knappt kunnat ta emot besök här på gården. Så att, ja, nej, det har varit mycket för våra nära och kära också. Det första vi tänkte diskutera i dagens video, det är ju faktiskt, vad hade vi egentligen för förväntningar innan vi kom till gården? När vi visste att vi skulle köpa gården, men inte hade flyttat hit. Vad hade du för förväntningar då, Malin? Alltså det jag minns att vi pratade om inför att vi skulle flytta hit, det var att få mycket större odlingsyta, främst var det ju. Och det fick vi. Odlingsytan finns fortfarande. Och vi pratade om att vi ville ha fler höns. Ja just det, vi hade precis börjat med höns i gamla huset. Ja, då hade vi 5 hönor och 1 tupp. Ja, så att det var ju framförallt för odlingen och hönsen vi flyttade hit. Och fokuset skulle ju ligga på odlingen, men vi hamnade någon helt annanstans faktiskt. Mm. Och mycket också varför vi valde att flytta hit var ju för att vi kände ju att just det här med hönsen, att vi var begränsade. Vi hade även pratat om att tänk om det vore coolt att skaffa lite getter. Ja. Men vi förstod inte riktigt hur skulle vi ha de här getterna liksom där vid det där lilla huset vi bodde i då. Och ja, nej. Då så vi kände att vi måste skaffa någonting där vi inte ska känna oss så mycket begränsade. Nej. Så det var därför mycket också vi valde att flytta hit. Ja, och jag menar med de 7 byggnader vi har här och möjligheter att ha djur, så här finns det ju inga begränsningar i princip. Nej. Jag kan ju säga det att mina förväntningar var väl detsamma som Malins helt enkelt. Fokus på höns och framförallt odling. Att vi skulle kunna odla i större mängd. Ja, men som sagt, annars så vet inte jag om jag hade några riktiga förväntningar. Jag tyckte ju bara hela platsen, allting var bara så häftigt att ta in i början. Så jag vet inte om jag hann reflektera över förväntningarna så mycket heller. Jag var bara kär i platsen, så fort vi klev in på gården så var det bara, här är det. Mm. Det var magiskt. Då tycker jag att vi rullar in på det första som vi egentligen vill prata om förutom våra förväntningar då. Så är ju det här med att djuren
tog mycket, mycket större plats i vårat liv än vad vi någonsin hade kunnat ana. Ja, man skulle väl kunna säga att de exploderade in på gården. Ja, det var nog så. Och vart börjar vi då? Vi kan ju egentligen börja med de djuren vi hade. Nej, faktiskt. Jo, de hade vi också. Men nu var det mycket. Det första djuret som flyttade in på gården faktiskt, det var en till kaninunge. Just det, det var det ju. Svart, det var det. Lilla svarta lurviga Mimmi. Ja, hon var den första som fick flytta in för att göra sällskap till lilla Kurt som vi har. Men de har vi absolut ingenting i någon självhushållningssyfte, utan det är barnas kaniner. Ja, det är barnas sällskapsdjur. Men det andra sen som flyttade in, det var väl, vad kommer efter det då? Första kycklingkläcket. Just det, första kycklingkläcket, ja. Och det var våra egna kycklingar från våra egna höns och egen tupp. Ja. Så att det var ju någonting speciellt det också. Ja, det var väldigt fantastisk känsla att få föda upp egna kycklingar. Det var nästan som när man fick barn själv. Ja, man blev lite gråtfärdig och känns lite att det var lite hopplöst ibland när man inte kunde hantera situationen. Ja, det var verkligen. Ja, nej, och sen dess så har vi ju gjort ett kycklingkläck till och nu har vi tredje gång. Ja, och på andra kycklingkläcket då fick vi faktiskt tag i ett par Hedemora ägg. Just det, så var det. Vi testade nya ägg. Mm, precis. Ja. Så att vi har ju testat olika varianter också. Och nu har vi ett gäng på, hur många kycklingar då är vi uppe? Eller hur många höns har vi totalt nu? Ja, vi har ju sålt 2 nu. Så att vi ligger kring 16 kanske någonstans. Mm, någonting där. 15-20-tal. Vi har inte riktigt koll. Alltså skulle jag verkligen sett om man räknar så skulle jag nog kunna få ihop det. Ja, men vi säger någonstans mellan 15 och 20 då. Det känns bra. Det första djuret som vi faktiskt inte hade sedan tidigare som fick flytta in på gården, det var ju jätterna. Ja, lilla Ralf och Gärda. Så fantastiskt fina och härliga djur. Och anledningen till att vi skaffade jätter, den har vi ju sagt förut. Och det var ju helt enkelt att det skulle vara slyröjare. Och de har röjt ofantligt mycket sly sedan vi flyttade hit. Så att de har gjort ett kanonbra jobb deras första säsong här. Mäkta imponerad. De äter verkligen allt en get. Ja, de är helt fantastiska. Och de är otroligt gulliga också. Jag älskar våra getter. Och nu så väntar vi på killingar kanske. Vi tror att vi kanske får killingar snart. För hon börjar bli riktigt fet. Ja, så innan årets slut, innan 2021 slut, vi hoppas på killingar och vi vill ha killingar. Ja, det är ju därför vi har en bock och en get. Och i samband med att vi skaffade de här getterna och offentliggjorde det, så var det någon som hörde av sig och sa: du, vill ni ha ett par minigrisar? Och vad gjorde vi då? Jag fick panik och tänkte att det var... Ja, det är väl klart att vi vill ha minigrisar. Men vi vill alla ha. Hur ska vi få ihop det här nu? Bygga någonting åt dem och allt det där? Ja, det var många frågetecken. Jag minns att vi åkte ju dit och kika först på dem i lugn. Och nu river katten köket också mitt i inspelningen. Välkommen till Tarvagård. Herregud. Var det gott? Såg hon en mus där inne, tror jag. Jag tror hon såg en mus i köksskåpen. Hur som helst så tycker jag att vi kör vidare. Men jag tappar mig helt. Vi var vid minigrisarna var det. Och vi hade varit och tittat på dem. Vi var lite osäkra i början. Ja, men vi har ju faktiskt haft det som en dröm ända sedan du och jag flyttade ihop där 2007, tror jag det var. Jo. Så började vi snacka om minigrisar, men vi bodde i lägenhet så det var inte riktigt bra timing just då. Nej, så det var mycket det som avgjorde också, tycker jag, att vi någonstans kände att nej, men vi tar de här minigrisarna. Det kändes som timing nu, vi har möjligheten, vi har utrymmet.
Och jag måste bara säga att det är ju så. Visst, jag har funnit kärleken en gång, men nu har jag funnit kärleken två gånger med grisarna. Alltså det är det absolut bästa djur jag har skaffat hittills. Alltså det, de betyder så otroligt mycket för mig. De är så god och så söt och... Ja, det är inte det jag beskriver nu tyvärr. Men du gillar också grisarna. Ja, men jag tror faktiskt att du gillar dem något snäppet mer än mig. Ja, jag har funnit kärleken. Men jag tycker om dem också jättemycket. Ja, fantastiska djur. Ja, sen någonstans mitt i sommaren, då var du nere på en spelning och så var det ännu en som bara, hörru du, ni har inte behovet av ett gäng ankar, va? Ja, och det är väl, jag säger det, sen vi skaffar den här gården, alltså man blir ju erbjuden djur hela tiden. Ja, vi blir överröst av dem. Det, vilket känns ju helt fantastiskt, men man måste ju ibland stanna upp, vilket vi har varit lite för dålig på, det kan jag erkänna. Mm. Men just det här att stanna upp, och vart ska vi ha plats för dem, vart ska vi ha dem, hur ska det se ut? Men vi tog ankarna också. Ja, för det var också faktiskt ganska tidigt vi pratade om det när vi flyttade in på gården. Jag tror vi hade bara bott här i typ 2-3 veckor innan vi började prata om ankar första gången. Okej, okay. Kommer inte jag ihåg. Du gör inte nej. Det? Men det stämmer säkert. Ja, men sen så kände vi att det började ju komma in med det här med fågelinfluensan och det. Så att då struntade vi i det då. Mm. Men nu fick vi dem. Nu har vi fått ett på väg på en spelning ner till Sundsvall. Den är inte dålig. Det är myskanker. 5 stycken. Ja. Ofantligt trevliga djur också. Tycker ja. Jag. Väldigt sällskapssjuka. Ja, och så är de väldigt trevliga att titta på när de... Ja, livet är fridfullt när man kan gå så här hur mycket man vill. Det här är väl egentligen alla lantbruksdjur som vi har skaffat. Men vi har ju också hunnit skaffa en ny katt däremellan också. Hon som nyss rev köket. Ja, ni har säkert sett henne här också. Hon var nyss här och pussade på ett spöke vi har här i bakgrunden i och med att det är Halloween. Ja. Och jag tänker att vill ni se mer om henne så har vi en video här ovanför när vi hämtar henne. Ja, precis. Så att, men ja, jag tycker ändå vi säger välkommen till Saida. Och hon har redan fångat sin första mus, vilket känns helt fantastiskt. Ja. Då tycker jag att vi lämnar djuren lite grann och kör vidare med nästa grej vi har tänkt att prata lite om. Ja, och det är ju faktiskt där de bor, våra djur, som vi ska prata om. Eller egentligen, helheten är byggen vi har hållit på med detta år. Ja, men mesta delen har ju varit... i lagom. Ja, och ja, går man ut på våran gård och kikar så kan man ju se typ en halv lagård ligga utanför just nu. Inredning från gamla kalvbås, det är ja, rör och dörrar och det är massa grejer. Ja, vi har ju haft problemet också att ingenting var urstädat från att verksamheten lades ner på 80-talet. Så att lagården hade stått i typ 40 år när vi klev in. Så vi har ju lastat ut en hel del skit, bokstavligt talat också. Så pass skit att det var till och med förkolnat vissa saker. Ja, vissa ställen kunde vi inte ens skrapa bort skiten utan vi fick slipa bort dem med en slipmaskin. Det var jätteroligt jobb. Men annars har vi har byggt en hönsgård. Mm. Vi har fräschat upp massa olika kalvbås som används till getterna, till grisarna, till ankerna. Ja. Jag tror att det är det. Och så har vi ju som rivit ut en mittendel av lagorn. Men den har vi som inte hunnit börja jobba med än. Nej, och så sen så har vi ju rivit bort en hölåda. Den här jättestora. Ja, just det. Den där jätterackaren där, ja. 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 Och nu faktiskt de senaste dagarna har vi även byggt ett litet duschrum ute i lagorn. Och den videon kommer komma lite senare. Mycket har hänt i lagorn och det har varit... fantastiskt roligt jobb tycker jag, men väldigt slitsamt. Man får inte vara rädd att ta i. Eller bli skitig. Nej. Sen så tänker jag också att vi måste ju nämna någonting om tvättstugan. Pigdelen, där vi rev ut ett gammalt pigbadrum. Vi rev ut ett gjutjärnsbadkar som var platsbyggt. Vi hittade massa spännande tidningar i väggen. Mm.
Så det är ju färdigställt tvättstugan nu. Och det jag kan säga där är väl att det kommer väl också bli en egen video som det ser ut. Folk har ju frågat mycket om den här tvättstugan. Och det är faktiskt så att våran kamera gick helt enkelt sönder på slutet när jag höll på att filma. Så att massa material har gått förlorat. Så att jag ska väl i alla fall i någon video här framöver verkligen försöka visa upp resultatet av tvättstugan. Jag tänkte även berätta en av de byggen vi har gjort som egentligen man inte kan kalla byggen, men det var slitsamt som bara den ändå. Det var när vi skulle bygga den lilla gethagen. Den är inte så stor faktiskt. Den skulle bli stor. Den skulle bli stor. Men det tog oss nästan 2 dagar att sätta upp den hagen som vi satte upp nu ändå. För att vi var ju så dumma att vi ville ju sätta det här på ett berg. Inte smart så här i efterhand, men den var fin. Den var fin, men det var mycket jobb. Ja, vi måste försöka komma på bättre stolpar som man kan ha för getterna till ett sånt typ av bygge i alla fall. För vi vill ju fortsätta egentligen in i skogen så att de får verkligen få den här slyaktiga miljön de ska ha. För de ska ju egentligen inte vara ute på någon åker eller äng eller så som många tror. Utan de ska ju gärna äta blad och grenar och sly helt enkelt. Nej, så att det var en himla utmaning. Och jag kan tala om att nästa säsong när vi ska bygga hethagen större så kommer det bli en ännu större utmaning. Ja. Men vi har ju tagit oss an den första, så då ska vi väl klara det till våren när vi ska börja bygga igen. Ja, precis. Vi tar oss lite försiktigt vidare mot odlingen. Men innan vi pratar odling så måste vi prata om odlingsbäddarna, tycker jag. Ja, för de har vi ju också egentligen byggt ihop. Och alltså, man ska ju också tänka på att vi har ingen traktor. Eller någon annan form av grävmaskin eller någonting, så att vi har verkligen använt handarbete till allting, att dra stora stock eller vad blir det? Ja, men alltså, vi drog ju stockarna från skogen typ och ner till odlingsbäddarna för hand. Ja, precis, och dragit oss med skottkärror, med grenar och jord och bokashi kompost och alltså, ja, otaliga skottkärror har vi sprungit med. Ja, och i och med att allting har varit så slitsamt så har det tagit väldigt mycket energi, väldigt mycket tid. Vilket har gjort att odlingen kom tyvärr åt sidan i år. Ja, det blev lite så. Och nu börjar jag skratta för att det första jag sa till dig det var, när vi odlingsbäddarna, det var ju att hela åkern ska fyllas med odlingsbäddar. Typ 30-tal tyckte jag. Vi har byggt 4. Ja, och jag sa det att, vet du, jag tror att vi ska tänka att vi kanske ska göra typ 3. Och så ska vi vara glada om vi gör någon fler. För jag tror att det här är mer slitsamt än vad vi tror. Oavsett om det här med odlingsbäddarna tog en himla tid så hann vi ju få ner lite grönsaker i alla fall. Ja, alltså som sagt, det var väldigt mycket som dog innan vi hann få ner det. Men det som vi fick ner, det mesta tog sig ju ändå. Alltså vi fick både lite tomater och vi fick lite paprikor. Vi har även fått lite purjolökar. Ja. Och någon stackars enstaka vitlök. Ja, också. Precis. Där var ju även hönsen och grävde upp hela vitlökslandet. Så att där gick vi lite förlorat på det sättet. Jo. Men det vi har lärt oss i alla fall som vi har diskuterat mest sen vi odlade i år. Det är ju just det här med att vi måste komma igång och få ner det jorden tidigare. Ja. När det väl ska ut. Det måste ut mycket tidigare. Vi var på tok för sen. Ja. Och jag tänker med tanke på hur mycket tomater vi hade på dem. På det vi verkligen satte ner. Så tror jag att hade vi satt ner ännu tidigare. Då har vi ju fått hur mycket som helst, tror jag. Mm. Ja, men om vi ändå pratar om odlingen så kan vi ju gå över till självaste självhushållningen. Alltså hela den biten. För det har ju faktiskt varit en av våra mål och är ju fortfarande. Att vi ska försöka bli så självförsörjande som möjligt. Ja.
Ja. Ja, så att vad har vi vad vet vi att vi är självförsörjande på egentligen? Ja, jag skulle ju säga typ bär. Ja. Alltså rödvinbär, svartvinbär, rabarber. Mm. Äpplen. Äpplen, väldigt mycket äpplen. Och så sen som sagt så har vi ju egen skog där vi har möjlighet att plocka lingon och blåbär. Så att bär, äpplen och rabarber. Ja, vi skulle även... Varför stängde du? Jag vet inte. Det där kommer ju att skitstöra om det i bakgrunden. Vi önskar även att vi hade varit betydligt mycket bättre på just det här med att plocka svamp. Jag har ingen erfarenhet av att plocka svamp tidigare. Och nej, du har väldigt lite... Ja. Alltså grejen med svamp är att du och jag, både du och jag, älskar ju svamp. Men så fort vi kliver ut i skogen så blir vi så himla osäker. Ja. Vi försökte med svampappar och vi försökte med titta i olika böcker och titta på nätet. Ja. Och ändå blev man så här, men det kanske är en sån där som är giftig ändå. Ja. Jag tror att vi skulle behöva gå en typ en svampkurs och ha med oss någon som verkligen kan. Ja. Jag tror att det skulle ge mer och kanske minska osäkerheten framförallt. Ja, precis. Och en annan ganska intressant grej tycker vi i alla fall, men en ganska självklar grej om man har en bondgård, vad man kan vara självförsörjande på, det är ju hö. Ja, vi har ju våran egen mark nu och har möjlighet att slå så pass mycket att med den djurhållning vi har idag så har vi så att det verkligen räcker och behöver. Vi har ju ändå gett bort 16 balar hö i år också. Ja, och då tror vi ändå att vi har några balar till övers för oss själva. Ifall om det skulle vara så att någon är dålig eller så. Ja. Saida! Vi älskar våran katt. Nu har vi som tagit oss runt med det vi verkligen ville berätta för er. Och vi har nog skrivit ner några frågor som vi tänkte ställa oss till oss själv. Ja, precis. Och nu har vi en liten fusklapp här. Så då kan vi ju faktiskt börja med, vad har faktiskt varit det jobbigaste under det här året? Oh, svår fråga. Alltså... För eller... många hade det säkert varit det här att typ inte ha dusch. Inte ha... Nej, men vi har ju klarat oss bra utan dusch till exempel. Så att det har ju egentligen inte varit något superproblem. Nej, alltså jag skulle säga att det jobbigaste har varit att förstå hur lång tid allting tar. Ja, och hur mycket pengar allting kostar. Ja, alltså tid och pengar, det är liksom... Ja... Jag menar bara det här med tvättstuga och dra nya rör och jag menar huset är ju från 1700-talet vilket gör ju att allting är ju utdömt och gammalt och det kostar extremt mycket pengar. Jo, verkligen. Och som sagt, jag sa ju det förut att jag är ju inte så bra på tid. Så att jag tror väl kanske det har varit ett större problem för mig än för dig. Ja, mitt största problem har väl ändå varit när det gäller tiden är att jag skulle behöva mer tid för att till exempel ha mer ork. Ja. Att till exempel bygga fler odlingsbäddar eller att man skulle orka ta i hand om alla de här växterna. Eller typ allt det här med att bära vatten. Jo. Och liksom bygga till smarta lösningar. Ja, jo, men det är väl något vi verkligen måste försöka satsa på att utveckla. För det är ju så när man inte har de hjälpmedel och vatten överallt och traktor och allt det här. Allting tar ju liksom extremt mycket mer tid. Och framförallt mycket mer kraft. Så att när man bara har gjort de saker som ska göras varje dag för att djuren mår bra så är man ganska slut. Ja, bara en sån där sak att vi inte har vatten i lagern. Nej. Vi har inte vatten utomhus. Nej, alltså vatten har vi bur i mängder detta år alltså. Och en sak till också jag tycker var lite jobbigt, det är ju just det här att prioritera rätt. Ja, faktiskt. Vad är det som brinner i knutarna just idag?
Och det brinner ju knutarna varje dag. Och det brinner knutar överallt. Speciellt när man har 7 byggnader. Ja, djur, det händer grejer. Och hela tiden så frågar man sig ju. För jag menar, någonstans måste man ju ta ett beslut. Och det gör man ju. Men sen efteråt så sitter man ju ändå ibland och frågar sig själv bara, skulle vi ha gjort det här först egentligen idag? Eller borde vi ha gjort det här? Ja. Och så är man liksom, ja, nej, det går faktiskt en hel del tankekraft åt att fundera på vad man ska prioritera. Och gjorde vi rätt? Tog vi det här först, sist och så vidare? Ja, precis. Och så måste man ju tänka någonstans om att även om vi vill försöka få det här så mycket som vårt liv som möjligt, så finns det ju fortfarande annat utanför. Det finns vänner och det finns ju nära och kära i övrigt. Och det finns våra barn som ska också ha sina behov och så. Och våra jobb. Och våra jobb. Ja. Så att det är ju det är mycket runt om också. Ja, sen har vi ju inte haft den där bästa turen med bilarna direkt heller. Så att det har också tagit extremt mycket krafter och extremt mycket pengar också. Och tid. Ja. Ja, nu tänkte jag fråga dig, Malin. Vad tycker du har varit mest givande sen vi flyttade hit på gården? Det jag upplever faktiskt är att vi har fått en mycket mer, större harmoni i familjen. Ja. Som aldrig har funnits där tidigare. Utan det känns som att både vi och barnen har fått ett inre lugn. Ja. Även om man är stressad över tid, man är stressad över pengar och sådana saker, så grunden är liksom stabil ändå. Ja, men det är som jag sa till dig här om kvällen, liksom, att grundstämningen överlag, jag kan vara hur stressad för stunden som helst, men överlag så känns det så himla bra på något sätt. Ja. Och det är liksom, jag tänkte på det här vi sa förut också om att man känner sig stressad över allt som ska göras. Det är ju samtidigt det också någonstans som triggar en hela tiden, att det finns så mycket att göra. Man utvecklas ju så otroligt mycket. Ja. För att det finns saker att göra konstant 24/7. Mm. Så att, jag vet inte, mest givande mer sådär miljön, platsen igen, liksom, att lugnet och djurerna och, ja, det är mycket som skänker lugn tycker jag mitt i all den här stressen också. Jo. Precis. Och sen tycker jag en sak, det är ju verkligen att man ska ju förstå att när man skaffar en gård så här och vill leva som vi gör, det blir en livsstil. Ja, verkligen. Alltså det är ju ingenting man bara får för sig att, ja, men det här ska jag bara göra på semestern. Sen är jag självförsörjande och sen så är jag... Utan det är verkligen en livsstil. Att det tar ens energi och kraft, så har man inget form av driv i det, strunta i det. Ja. Gör någonting annat. Ja, då är det kört. Det är roligt. Ja, då är det kört. Ja. Ja. Så vår allra sista frågeställning, som kanske är den mest intressanta. För jag tror knappt... vi har pratat lite grann du och jag om det. Men vad siktar vi emot nu? Ja, fortsätta med självhushållandet. Ja. Våga öka upp det genom att verkligen skrida till verket med att till exempel baka eget bröd, verkligen se till att plocka alla de här bären, samla in allt vi bara har. Och liksom, jag tror vi har lärt oss i år hur mycket tid allt sånt tar, och den tiden måste man lägga, annars blir man inte självförsörjande. Nej, precis. Det vi också funderar väl på att försöka sikta oss mot, det är ju att kanske skaffa lite fler djur. Alltså främst i alla fall öka vår hönsgrupp. Jo, det är väl som prio ett just nu. Ja, och så sen så hoppas vi ju på att få killingar. Och kanske att vi kanske kan få ällingar. Beroende på om vi har några drakar. Eller om vi har bara ankor bland våra, bland ankorna helt enkelt. Ja, jo, men precis. Så att vi vill ju försöka utöka djurgrupperna så sätt. Mm. Sen, jag vet inte om ni har sett det, men vi har ju påbörjat att göra en hemsida. Just där,
Där kan man faktiskt läsa att vi även kommer försöka ta emot lite besök framöver. För om det är någon som vill ha studiebesök eller om man vill ha liksom bara komma och klappa djuren och så. Ja. Så det tänker vi att vi ska försöka satsa till, ja, verkligen, nästa år. Ja, komma igång med en verksamhet runt omkring gården. Mm. Och ja, men som sagt, vi vill ju sprida det här till andra, att det går att göra en sån här resa. Och ja, vi vill mer än gärna att folk liksom ska komma hit, boka ett besök och få komma och se liksom vad vi har här på gården. Ja, precis. Och så sen så just det här att visa många gånger att djur lever inte så där illa som de gör i alla de här dokumentärserierna och det som är på alla möjliga tv-kanaler. Nej. Där slakterierna tar illa hand om djuren och att djuren sitter bara i burar. Nej. Utan att de får, grisarna får komma ut och böka i jorden och att getterna får äta sitt sly. Hönsen är relativt frigående. Ja, hönsen är ju i stort sett helt frigående, ja, här. Så att vi vill ju visa att det finns en annan sida av djurhållning i Sverige också. Ja, precis. Utöver allt det här vi har pratat om nu så tycker väl jag helt enkelt att vi vill väl egentligen bara jobba på med det vi håller på med också. Våga lägga ännu mer tid på gården. Det är alltså försöka minska lite mer arbetstid och lägga mer arbetstid här. Mm. Vårt mål just nu är ju att vi båda två ska kunna bara jobba halvtid på våra andra jobb. Ja. Och kunna jobba halvtid hemifrån. Ja, så det är väl någonting vi verkligen drömmer om och kommer fortsätta köra järnet tills vi har kommit dit. Ja. Och sen så kommer väl förhoppningsvis fortsätta hålla på med YouTube. Jag tycker det är riktigt roligt att sitta och redigera och liksom, ja, men få visa folk vad vi gör egentligen här på gården. Det känns helt fantastiskt. Och det är så fantastiskt roligt att få era kommentarer. Alltså man blir så glad hela tiden. Ja, det är bland det bästa. Alltså när det droppar ner fina, härliga kommentarer från er. Och nej, man blir faktiskt rörd och liksom att folk genuint bryr sig om vad vi gör. Det låter ju klyschigt att säga, men liksom utan er så tror jag inte den här resan hade varit någonting. Nej, alltså vi hade nog kanske skippat YouTuben. Det hade vi gjort och så hade vi kört på, men det känns fint att kunna dela med sig till er kring det här gårdslivet. Mm. Tusen tack. Ja, tumma upp, det vart väl lite rörd nästan, tror jag. Ja, jag tror att vi ska börja runda av videon där, Malin. Ja, jag tror det också. Ett år på Tarva gård, high five. Tack så mycket för att ni har tittat. Så hoppas jag vi hörs och ses i nästa video. Kram för så länge. Hej då! Hej då!